satisfying you while I keep bleeding. I don't know why. God morgon från en solig dag i paradis 1. Alltså jag vill aldrig åka härifrån. Jag vill flytta hit. Solen steker, klockan är 8:30 på morgonen. Jag kan liksom inte ens kolla med båda mina ögon för att det steker så mycket. Jag och Natta har vaknat, ätit varsin banan och ska åka och åka. Alltså vi har liksom fått en private boat. Ja, så sjukt är det som det låter. Så vi ska få åka, nu har jag handdukar, vi ska få åka på den hela dagen idag. Från klockan 10 till klockan 18 ikväll. Så vi ska bara chilla på havet och bara... Alltså helt ärligt, vi ska leva vårt bästa liv och jag vill aldrig hem från det här paradiset. Alltså jag vill flytta hit, eller så vill jag bara aldrig åka hem. Om jag ska vara helt ärlig nu. Jag saknar min familj, jag saknar min fästman, jag tänkte pojkvän, men det är helt fel. Because I had a ring on it. Alltså jag saknar mina vänner, men alltså älskar de mig så kommer de att hälsa på. Det är så jag känner nu. Så vad säger ni? Kommentera om jag ska flytta till Bali. För jag gör fan det tillsammans med er. Så känner jag just nu. Innan jag börjar bli alldeles för blödig. Och jag ser ingenting med en ögat. För det är så ljust. Så ska vi packa klart och åka mot hamnen. Där vår båt väntar. Och jag är så jävla taggad på det här. Om man får svära i vloggen. Och vi får sola upp på taket, alltså vi ska upp dit och ni ska ju inte få följa med. Jag filmar med telefonen så jag inte risk annars. Men så himla nice. Så nu har vi redan börjat åka, vi ska vara här till klockan 17 idag. Så det ska ju bli mycket trevligt. Vi ska ta den där i havet och bada. Och nu är vi faktiskt på Nusa Penida där vi redan har varit en gång. Mitt liv just nu är overkligt. Ja, vänta. Mitt liv just nu är overkligt och jag vill liksom inte leva ett annat. You got me feeling blue. Something but you so see through. Something just ain't right by you. Vårt båt ligger där ute, så vi ska äta lunch och det ska bli jättegott. Så jag får köra mig kort för det kanske blir copyright, jag väntar musik i bakgrunden. Men det här är så drömmigt som det ser ut att vara. Hello! Vi har beställt fried... Vad sa du? Noodles! Fine noodles! Vi har alltså snorklat i havet. Jag är helt fascinerad av att spilla i vattnet. Ja, det var en dykare som fick i väldigt mycket salt. Alltså håret är ju jättesaltigt, känner jag att det är jättesträmt. Och jag och Natta ska bara ligga här och steka. Så jag kommer säga det fler gånger i den här vloggen, men idag älskar jag mitt liv. Mer än allt annat på det jag gjort. Och jag vill aldrig lämna Bali. When I got the way around, I keep saying take my sip on it. Take a trip on it. When I got you, can't go slow. Wind it up all night. Baby, take your time. God morgon.
morgon. Idag är det inte vilken vanlig dag som helst, för vi är i bad tänkte jag säga, men vi har varit i bad. Det är en nationalist födelsedag. Och det är inte. Du fyller år 10 april. Hurra! Jag fyller år. Vet du vilken månad? Men för månad, det är november. Dålig kompis. November. Ja. Det är bara på en tisdag du fyller året, ja. Ja, men då har du ändå bra koll. Fast det bytas ju varje år, så nästa dag har du men nästa genomvin. 14. Åh, nära 15. Fan, det var ändå bra, eller? Faktiskt. Det var bra. Jag var bättre. Jag visste exakt. Det är ju såhär, 10.04. Ja. Och det står 10.04 överallt. Ja, så fort Natta kollar på någonting så bara 10.04. Och vad är klockan? 10.04. 04.10. Alltså det är... Kolla. Ja, 9.04. Så klockan är 09.04. Det är den 10 december. Idag ska vi faktiskt till Kretja. Ja, vi lägger in vad det heter, för jag kan inte uttala det. Eller jag vet inte om jag säger rätt. I Ubud i alla fall. Är det? Och vår bil är här. Så, let's go. Det är i alla fall en skitnice beach club. Det är en beach club, men det är typ inte en beach club. Alltså det är en beach club, men det är så här hammock. Alltså det, vi åker dit för upplevelsen. Det är inte för festen liksom. Så vi ska bara ha det jäkligt nice och njuta av livet. Och ni ska så prata för Emma. Hello. Köpte vi med frukost, vi ska sitta i bilen i en timme. Så vi har med vatten och torrt bröd. Men vi har väl lite bully belly. Inte mycket utan lite, så det är... Oh, gud, det såg ut som kryp. Det var inte torrt bröd, det var bara en som är. Men varför är det massa? Jag tror bara inte att det är vanligt bröd lite gånger. Eller kan du inte äta en och halvan? Ja, det ska jag också göra. Usch. Ja, så det var inte vanligt torrt bröd, utan det var liksom kaffe. Alltså, ni skiter på mig när jag öppnar mackan så här och ser. Ja, typ såhär mask. Nu ska vi äta vår frukost så mycket det går. Vi äter säkert när vi kommer fram igen. Och så ska vi sitta här i en timme. Så vi ses om en timme när vi är framme. Nu är vi framme och jag är nästan 100% säker på att det kommer vara copyright där inne. För att det kommer vara musik. Vi har inte tagit med oss pengar, dock i riktig tabbe. Men vi har ju min kort i min telefon, så vi hoppas att det funkar. Om de inte har blipp är vi ju kört. Nu är vi klara på beachklubben som inte var så bra faktiskt. Jag rekommenderar inte er att gå dit. Jag kan berätta lite mer sen. Men ja, servicen var sådär. Alltså allting var sådär. Alltså vem har läder, sängar i 30 graders värme? Alltså det brann i röven liksom. Nu är vi i alla fall så att kolla på risfälten. Och alltså det är så fint här så ni ska få se. Men sen ska vi hem. Det som också var alltså, fördelen med det här stället, det var att risfälten var precis utanför. Så att det ingår. Så det är det jag menar med att det blir en upplevelse. Så ja, nu ska vi gå på en skitcool bro. Nej men ni ser alltså att det här är bakom. Klubben är liksom där. Och så får man gå här med gratis inträde. Så alltså, det är därför jag skulle säga, ja men åk hit. Som sagt, för själva, ja, själva upplevelsen.
trances, going off to different places, different planets. Watch your aura pass me by, losing balance. What if we run out of time and second chances? Empty handed. You like the fast life, you like to drive, get under. Alltså, ser du, jag är en tomat? Ja, det är du. En fin tomat. Mm. Alltså, svetten rinner. Det är jag vet inte om ni ser. Vi har typ ja, det rinner på oss i alla fall. Vi har gått i risfältet och det är jättemysigt. Men det är lite påminnelse om nu Nusaferida när vi nästan höll på att svimma. För man går upp i trappor i liksom den här värmen. Vår Gojek här ser vi nu. Vi ska hem, det är 1,5 timme hem. Jag får säga, ni vet, i Bali mår man lite halvt illa. Vi har insett det, det är alltid så. Man är lite lös i magen. Och, men något jag har fått på sistone är så här, lite så här, ni vet, sura uppstötningar fast. Det kommer aldrig upp, så jag ska inte klaga, men det är ju typ så. Alltså man mår lite halvt illa, men det har sin charm. Ja, och också nu att vi gick i trappor och vi har precis ätit. Alltså jag trodde alltså, på riktigt att det skulle flytta på mig. För att alltså, så här, magen bara jobbar och man studsar upp och ner. Och, oh my god, alltså man ja. Mår inte bra. Nej. Jag käkar liksom 70 pommes idag, pasta och... Ja. Men angående det här med Allas Harun, jag tycker att man ska hit för risfältet och typ så här upplevelsen, men inte värt att spendera en hel dag på Beach Club. Nu var Gojek här, så vi ska 1,5 timme hem och sen får vi helt enkelt se, men ni får ju följa med. Jag vill bara tacka er för att ni har kollat på ännu en vlogg från Bali. När ni ser den här vloggen är vi förhoppningsvis hemma. Men tack för att ni kollat på den här vloggen. Vi ses i nästa vlogg och det vet jag inte vad det blir. Det beror på vad vi ska göra, för det skojar sig. Så tack så jättemycket för att ni kollade. Glöm inte att... Rädda mig, jag har vi kylar mig. Kösta.